Hur pratar vi med barn om världens alla grymheter? Eller att jorden en dag kanske går under? Det gör vi inte, skulle många svara. Barn ska inte behöva tänka på sånt. Lisa Hyder och Per Gustafsson tycker precis tvärtom. För de har förstått att rädslan växer om vi inte pratar om den. Och när jag sitter där och läser deras bok för mina barn så märker jag att jag läser lika mycket för mig själv. Jag har också en klump i magen över allt som händer. Och för mig känns det som att det krävs inte ens en meteorit för att jorden ska gå under. Så till slut, när vi är framme vid de sista sidorna, så är det inte bara barnen som håller andan. Och när mörkret äntligen skingras så slår det mig hur mycket vi vuxna också längtar efter någon som kan stryka oss över pannan och säga: var inte orolig, allting kommer att ordna sig. Varmt tack Lisa och Per för denna fantastiskt viktiga bok.